allihopa. Roligt att det är så många som är här. Emil heter jag och jag är representant för Göteborgs förening för filosofi och psykoanalys som är arrangörer här idag. Och anledningen till att vi är här är att vi har gett ut en bok, en biografiskt färgad intervjubok med Per Magnus Johansson. Och Per Magnus, du är ju idéhistoriker, psykoanalytiker och författare. Och vi har också med oss idag Clarence Crawford, mycket roligt, som ju är psykiatriker och författare, bland annat. Analytiker. Ja. Och vi har med oss också Annika Stibe, som jag ska lämna över ordet till alldeles strax. Och du är ju psykolog och psykoterapeut och är verksam i redaktionen för tidskriften Arke. Vi kommer hålla på ungefär en och en halv timma. Eller ganska exakt en och en halv timme. 15:30. Och innan jag lämnar över ordet så vill jag passa på att tacka Svenska Psykoanalytiska Föreningen som har hjälpt oss att arrangera detta och gett sitt stöd till arrangemanget. Ja, tanken är att vi tillsammans ska diskutera lite här utifrån Per Magnus språk. Och är det någon som vill gripa in med frågor eller kommentarer eller samtalet igång så är man välkommen att göra det. När det fjärde bandet av Freuds psykoanalys kom ut, den bok som framförallt behandlar psykiatrin och den psykodynamiska historien i Göteborg, så blev det väldigt påtagligt att en person, nämligen författaren själv, lyste med sin frånvaro. En person som på ett genomgripande sätt har skapat en plats för psykoanalysen i Göteborg och även utanför. Jag är själv väldigt glad för den här boken som GFFB har gett ut, En psykoanalytikers väg, och ser det som ett komplement till den brist som blev så påtaglig där i samband med den fjärde volymen. Det är ju en självbiografi som är nedtecknad och intervjuform. I de här böckerna som rör psykoanalysens historia så pekas på oöverstigliga konflikter mellan akademikerna och de kliniskt verksamma psykodynamikerna. Här lyfts också det faktum att det saknas tillräckligt med skriftlig produktion bland psykoanalytikerna själva, kanske något mer i Göteborg då än i Stockholm. Själv så har ju gruppen Magnus tagit dig an frågorna kring psykoanalysens vetenskaplighet. Du har också under många, många år arbetat vid universitetet. Du har en stor produktion av dina texter. Åttonde boken har du gett ut alldeles nyligen. Och du har också skapat en plattform i Göteborg via Freudianska föreningen men också via tidskriften Arke för att stimulera en yngre generation till att tänka och ta sig an ett skrivarbete. Jag tänkte, jag skulle gärna höra lite om vilka effekter det här med att beskriva psykoanalysens historia har haft för din egen väg att bli psykoanalytiker. Och jag skulle också väldigt gärna höra både dig och Clarence säga någonting om vilka effekter är att psykoanalysens historia skrivs i ett land, och i detta fallet Sverige. Ja, alltså, att skriva psykoanalysens historia, för min del var det så att jag blev en gång inbjuden hit till Stockholm till franska ambassaden, och anledningen till det var att en historiker kom till Stockholm och skulle presentera sin bok, och det var Elisabeth Rudinesco. Detta var 1993, och sedan dess har Elisabeth Rudinesco och jag samarbetat med varandra, så det är, kan man säga, 22 år. Och hon, på middagen på ambassaden, så pratade vi med varandra. Jag hade då varit i Paris ett antal år. Ja, 12 år hade jag varit i Paris. Fram och tillbaka. Och jag berättade lite om min erfarenhet där. Och hon kunde ju då kommentera i princip alla människor som jag hade samarbetat med på det ena eller andra sättet. Och så sa hon plötsligt, eller frågade mig vad jag gör nu. Och då sa jag att jag skriver en avhandling om
psykoanalysens vetenskaplighet. Jag var upptagen av den frågan. På vilket sätt är psykoanalysen en vetenskap? Och vad skiljer den ifrån andra discipliner som medicinen? Och vad är dess tillhörighet? Och då svarade hon mig omedelbart att nej, det ska du inte göra. Så. Det är meningslöst att skriva en sådan bok. Det har så många människor redan gjort innan dig. Så är förresten psykoanalysens historia i Sverige skriven, sa hon till mig då. Ja, sa jag, det finns ett fragment, men riktigt skriven är den inte. Nej, men det är klart du ska göra det. Förresten, sa hon, jag bjuder dig till London och vi ska ha en konferens där som heter The Question of Archives, där jag själv och René Major och Jacques Derrida och ett antal personer ska tala. Och förresten, känner du till Ola Andersson? Ja, så jag känner till Ola, men inte väl, sa jag. Men varför ägnar du inte åt att försöka förstå Ola Andersson och tala om Ola Anderssons förhållande till arkivet i London den 3, 4 och 5 juni? Detta var då i november 1993 och konferensen var då 1994 i juni månad. Och jag blev naturligtvis berörd av det där påståendet och hennes ganska intensiva, respektlösa och övertygande sätt att resonera. Och gick hem, åkte då hem till Göteborg och berättade för min handledare Ingmar Nilsson och Sven-Erik Lidman att kan inte jag byta avhandlingsämne? Så, jaha, sa Ingmar Nilsson till mig då. Vad ska du då göra? Jag ska skriva psykoanalysens historia. Och då sa Ingmar, men det där är omöjligt. Medlemmarna i Svenska psykoanalytiska föreningen, de kommer ändå inte ge dig tillträde till några intervjuer eller till något arkiv. Och samtidigt med det så hade jag skrivit ett antal texter om Freud som kom ut på Daidalos. Och då kontaktade Svenska psykoanalytiska föreningen, det vill säga Lars Sjögren, Clarence Crafoord och Bengt Warren mig och frågade mig om jag inte ville vara volymansvarig för en utav de volymer som de hade då redan gett ut några volymer, men det fanns, eller var på väg att ge ut några volymer. Och då sa jag ja till det, tyckte det var roligt, blev glad över det. Och då kan man säga att då började en process av att skriva psykoanalysens historia, och sedan kan man säga påbörjade jag ett samarbete med Svenska psykoanalytiska föreningen på det sättet att jag lärde känna ett stort antal personer, intervjuade dem, fick tillgång till arkivet och skrev då under, ja, man kan säga egentligen under 20 år i lite olika etapper, böcker, bland annat en doktorsavhandling. Och det var viktigt för mig att göra, och det var, kan man säga, dels genom att jag inte var i Stockholm, det vill säga jag hade inte som man säger på psykoanalytiska starka överföringsförhållande till psykoanalytikerna i Stockholm, eftersom jag hade förlagt min utbildning i Paris och bodde i Göteborg, och därför kände jag mig fri. Jag tyckte naturligtvis om Svenska psykoanalytiska föreningen som historiker genom att det var här som psykoanalysen fick sin startpunkt, men jag hade inte personliga starka upplevelser av besvikelser, eller hade inte en känsla av att mitt liv hade påverkats i muntlig överlåtelse i förhållande till någon svensk psykoanalytiker. Så därför blev det ganska naturligt, och jag var glad för att göra det. Och sen fördes då ett samtal kring det arbetet, dels med
historiker i Paris, inte minst Elisabeth Rudinesco, och naturligtvis också med Pierre Legendre, som är en person som jag har jobbat med också under mycket lång tid, 3 decennier, och med idéhistoriker som inte var psykoanalytiker, Sven-Erik Lidman och Ingmar Nilsson. Och på det sättet gick jag. Får man säga något här? Så, jo, jag tycker det är väldigt spännande att du drar upp den historiska linjen, hur du har kommit in och fått kontakt med den svenska psykoanalysen ifrån ett parisisk och göteborgsk horisont. Och jag vill därför lägga till den här historien att 1991 så handledde jag en grupp terapeuter i Göteborg. Och de tyckte jag var så begåvade, intresserade och psykoanalytiskt känsliga att idén dök upp att skapa ett göteborgskt psykoanalytiskt institut med den heroiska uppläggningen att göteborgarna skulle åka fram och tillbaka till Stockholm och gå i analys morgon och kväll och sen läsa in litteraturen på tåget emellan. Och sen skulle de få övernatta hos några av kollegorna som hade en brits eller en soffa på sin mottagning där de kunde få sova. Och på det sättet så skulle vi sätta igång en psykoanalytisk verksamhet i Göteborg. Och inte hade vi en aning om att Per Magnus överhuvudtaget existerade. Jag skrev några artiklar för Nationalencyklopedin i psykoanalytiska ämnen och läste då en artikel om Freud som jag tyckte att jag själv borde ha fått skriva eftersom jag hade kontakt med Nationalencyklopedin och deras redaktion. Och så läste jag den artikeln av Freud och häpnade över att denne outsider hade kunnat skriva en sån fullödig och koncis och korrekt skildring av Freud och hans utveckling, hans historia. Och det var undertecknat PMJ. PMJ, vem i all världen är det? Ja, detta var 1985. Så att sen så kom då den här idén 1991. Och så började den här göteborgska utbildningen genomföras 92-93 ungefär. Och jag tycker det är intressant att se att här kommer vi från varsitt håll och försöker hitta en plattform i Göteborg. Kan man säga, Per Magnus, att tiden var mogen för detta steg? Ja, det är ju en intressant fråga. Jag kan berätta en anekdot för dig, Clarence, som har med ditt arbete att göra. Jag intervjuade bland flera människor Edith Sekaj och fick en bra kontakt med Edith Sekaj, och hon var väldigt generös mot mig och gav mig tillgång till väldigt mycket arkivhandlingar. Och då pratade hon om Freuds samlade skrifter, och då sa hon, vilket jag minns väldigt väl, att hon sa att man borde ha gjort det innan. Man borde ha gett ut de här innan, för det var ett sånt enormt Freud-intresse på 70-talets slut och under hela 80-talet. Och så kom det senare. Och då tänker jag så här, att det här när det är rätt tid, det är extremt svårbedömt. Och ibland tror ju vi människor att så som det är nu kommer det alltid att vara. Och så är det inte. Ta en sån sak som, ta Uppsala 1960-61-62. Vad var det då i Uppsala? Jo, då fanns det plötsligt en professor i pedagogik som var öppen, udda, intresserad av psykoterapi och som välkomnade seriösa diskussioner om Freud. Han heter Wilhelm Sjöstrand.
Och där samlades Gunnar Brandell och Ola Andersson. Och plötsligt var det möjligt för dem att skriva texter som jag är ganska övertygad om 20 år senare skulle vara väldigt svårt att skriva. Alltså Machiavelli har... Det finns ju en begåvad Machiavelli, det finns en despotisk Machiavelli. Men Machiavelli har en tes, kan man säga, som är väldigt påtaglig. Och det är att historien ger vissa möjligheter vid en given tidpunkt. Och några tar de möjligheterna. Och de andra gör det inte. Och jag tror att intresse för psykoanalys har funnits i Göteborg väldigt länge. Det var ett försök, ett bra försök. Och en bra någonting var moget. Någonting skulle kunna kanske ha skett i ett annat sammanhang. Svårt att bedöma. I de här intervjuerna så framkommer det att du i samband med att du gör efterforskningar i Svenska psykoanalytiska föreningens arkiv hittade ett brev som du skrev som 20-åring till föreningen. Och ett brev som du då inte fick svar på. Man kan väl säga att svaret kom en annan tid, 2012, när du blev utnämnd till hedersmedlemskap, eller fick ett hedersmedlemskap i Svenska psykoanalytiska föreningen, därmed även IPA. Man kan säga att det utnämnandet har ju en symbolisk betydelse även för oss som har ett nära samarbete med Leipa Magnus och som tillhör en annan generation och som är begärande i förhållande till psykoanalysen. Men jag kan också se här någon form av analytiskt arv, eventuellt där från din egen analytiker Pierre Lechandre, som av Lacan utnämndes till läroanalytiker via en bok som han publicerade och inte behövde genomgå Lapass. Han tog en annan väg, så att säga. Och jag kan ju tycka att den här boken, En psykoanalytikers väg, i mångt och mycket framstår ju som ett vittnesbörd om ditt arbete med Lechandre. Och jag skulle gärna höra lite mer om ditt arbete med honom och vad som därigenom har förmedlats till dig som psykoanalytiker. Clarence sa en sak när vi träffades på baren här vid klockan 12:30 idag. Och det var, han använde ordet en känsla av, eller att ordet marginaliserad. Och jag har skrivit en liten text om exil som kommer i nästa nummer av Arke. Men alltså det finns två frågeställningar skulle jag vilja påstå. Den ena är att psykoanalysen har alltid varit på något sätt marginaliserad. Alltid på något sätt varit marginaliserad. Och det är ju lätt att tänka tanken att det är negativt. Alltså att vara i marginalerna är negativt, och så föreställer man sig då att vara i centrum är positivt. Och det är jag oerhört tveksam över om det är en sann bild av livet. Jag är mycket tveksam över det, och jag tror att om psykoanalytiker i för stor utsträckning tänker sig att erkännandet är det centrala, oberoende utav vilka grunder man blir erkänd på, så förlorar man psykoanalysen. Det är många psykoanalytiker som har varit dels kreativa och dels varit betalt priset, den form av ensamhet som det innebär. Den person som jag har jobbat med och som har påverkat mig mest, psykoanalytiskt, Pierre Lechandre, är ju utanför på väldigt många sätt och innanför på väldigt många sätt. Utanför, han är ju jurist, han är rättshistoriker och han är författare. Han är inte psykolog, han är inte psykoterapeut, han är inte psykiatriker, han är inte läkare. Men han är spränglärd. Och han har ägnat sitt liv åt läsa och skriva, och han har ägnat sitt liv om att vara i ett rum ensam, och den institutionella tillhörigheten. Han har varit professor på Des Hautes Études, men han har
i stor utsträckning haft en identifikation såsom en läsande och skrivande person. Och det tror jag har påverkat också mig. Vilket inte betyder att de erkännande som man får om man arbetar har betydelse, har symbolisk betydelse. Men de kan inte vara huvudsträvan, kan inte vara att nå erkännande, utan erkännande måste komma som ett resultat av att någonting annat har varit extremt angeläget och att man har gjort någonting som inte har haft som primärt syfte av att nå erkännande. När man läser den här intervjun med dig, Per Magnus, så återkommer du gång på gång till ditt arbete med Pierre Le Gendre. Snarare min analys hos Pierre Le Gendre. Eller jag gick hos Pierre Le Gendre. Och du beskriver också väldigt målande, när du kom dit första gången så stod det på dörren Pierre Le Gendre. Punkt och slut. Ingenting om någon mottagning, inte någonting sånt, utan bara Pierre Le Gendre. Och du kände till den här personen och du ville utföra ett arbete med Pierre Le Gendre. Och det får mig att tänka på vad Freud talade om när han blev tillfrågad om vad som kännetecknar psykisk hälsa. Och jag vet inte, jag har inte sett i några skrifter, men han lär ha svarat älska och arbeta. Och då tänker sig männen och den som läser detta då, eller hör om det, tänker det arbete, ja, skogshuggning eller mura eller någonting sånt där. Men Freud menade inte arbete i den meningen, utan Freud menade arbeta med sitt inre, arbeta med sig själv. Det kommer tillbaka i Sorg och melankoli, där han talar om sorgarbetet som är ett arbete för att försona sig med det förlorade objektet utan att man helt och hållet förlorar, bara för att ta ett enda exempel. Och jag tänker att när du svarar mitt arbete med Pierre Le Gendre, så kan vi inte få tillträde till analysrummet för att se vad gjorde de egentligen. Vad gjorde Per Magnus och Pierre Le Gendre tillsammans när de arbetade? Och jag gissar att du skulle svara samma sak som Freud svarade sin opartiske samtalspartner. Vi talar med varandra. Och jag talade, han lyssnade, han talade och jag lyssnade. Och detta är alltså psykoanalysen. Och det, mina damer och herrar, tycker jag är oerhört viktigt att ta till sitt hjärta. Att tala, lyssna, tala tillbaka. Och det är en speciell kvalitet i det här samtalet. Och det kan du beskriva bättre än jag, Per Magnus. Du har varit inne på det upprepade gånger i den här intervjuboken. Jag tycker att du beskriver det utmärkt bra. Och att tala på allvar och att försöka vara uppriktig och tänka tanken att den andra har någonting väsentligt att säga och vilja förklara sig, vilja lyssna. Och att det där vilja lyssna och vilja tala är inte ett beslut som går på rutin, som går på att man har en plikt att leva upp till, utan det finns en inre kraft att någonting är absolut väsentligt att säga i förhållande till en annan person. Och den erfarenheten, att ta med sig den, är livsavgörande. Och det är naturligtvis du, Clarence, som känner så väl till och har gjort så mycket
för svensk psykiatri vet ju om att man idag, och när vi träffades på konferensen om diagnos, du väl beskrev hur man kanske idag i psykiatrin är på väg mot att inte ge samtalet den plats det förtjänar, och där man hittar tekniska lösningar exklusivt icke samtalsorienterade behandlingar, och som säkerligen kommer att få mycket större konsekvenser än vad man idag helt och hållet förstår. Och det är klart att det privilegierade möte som man kan ha när man själv går i analys, gör det frivilligt, är motiverad, möter en person som är intresserad av att lyssna till det man har att säga, kommer ihåg det man säger, har den här känslan för det omedvetna, kan rikta sig till en med precision. Den är kanske inte idealt möjlig att få i alla psykiatriska sammanhang, men att det finns en psykiatri som lever upp till någon form av etik i förhållande till samtalet är ju helt avgörande. Kanske jag skulle kunna ställa en fråga till dig, Clarence. Vad tänker du om dina erfarenheter från psykiatri? Du har ju varit ledande, du har skrivit böcker, du har varit överläkare, du har varit projektansvarig på många olika ställen. Luleå, Karlskrona, Stockholm. Och vad tänker du i förhållande till det som håller på att ske med psykiatrin? Ja, på alla de här olika ställena där jag har verkat inom psykiatrin så har jag alltid försökt lämna utrymme för talandet och lyssnandet i någon omfattning och försökt förmedla en hållning till alla olika vårdarbetare inom verksamheten att hålla sig öppen för det goda samtalet. Och jag tycker jag har funnit när jag har sett hur psykiatrin har utvecklats att man på olika sätt ödelägger möjligheterna till det goda samtalet genom att strukturera mötet mellan patient och behandlare som ett slags ifyllande av formulär med efterforskning av vilka symptom som vederbörande uppvisar och hur de kan infogas i ett diagnostiskt system som heter DSM och som jag är utomordentligt negativ till, kanske alldeles för negativ, eftersom det hände sig så att DSM-manualerna började användas omkring 1985 eller något sånt där, och då slutade jag inom psykiatrin för att jag ville slippa den här diagnostiska knappologin. Och knappologin är en term som kommer från vår gemensamma vän August Strindberg som har beskrivit hur man kan sortera knappar efter om de är runda eller fyrkantiga, har två hål eller ett hål eller tre hål. Och medan behandlaren är så upptagen utav att fylla i sina formulär och titta i sin dator och föra sin dokumentation så tackar patienten för sig och går hem och suiciderar. Ett exempel på hur man stänger snarare än öppnar samtalet så att säga. Kan jag få berätta utifrån dina yrkesverksamma år som psykiatriker om hur man inledningsvis höjde kritik mot mentalvårdssjukhusen eller interneringen av de psykiskt sjuka och man sektoriserade psykiatrin och du var med i den rörelsen. Samtidigt så lyfte du upp i den möjliga och omöjliga psykiatrin att en del av den här hospitaliseringen levde kvar. Det är det du beskriver här också med den här manualstyrda samtalet.
du skriver där att den hospitaliseringen levde kvar i form av en pseudoanpassning till den psykoterapeutiska miljön. Så att även om man bröt upp interneringen så fanns någon form av hospitalisering kvar. Ja, alltså jag har ju alltid försökt att i omdaningen av den psykiatriska strukturen på de ställen där jag har verkat ge plats för det goda samtalet i olika sammanhang, både på vårdavdelningar och försöka skapa en kontinuitet genom att flytta ut vårdavdelningen så samma personal kunde möta sina patienter vare sig det var i öppen eller i sluten vård, för att den personliga kontakten är i väldigt många fall den viktigaste drog vi ger patienterna. Michael Balint brukade tala om drogen doktorn eller drogen terapeuten som man ger i det personliga mötet. Och inom mycket av den psykiatriska verksamheten idag så har man nog inte riktigt tagit till sig den här kunskapen utan förlitar sig på de medicinska preparatens möjligheter att förändra människor snarare än att man skulle tilltro sig själv att i sin kontakt med en annan människa förändra den människans livsbetingelser och sätt att tänka på sig själv och återigen få tillbaka från patienten någonting som får en själv att göra en reflektion på sin egen situation och därmed föra, vad ska vi säga, en levande relation i vårdarbetet. Och du talar om hospitalisering. Jag vet inte om man ska tala om DSM-ialisering som drabbar både personal och patienter som ju har tillgång till hela internet och alltihopa och letar bland de här olika kategorierna. Vem är jag? När den väsentliga frågan skulle vara att ställa till en annan människa. Vem tror du att jag är? Kan du hjälpa mig att ta reda på det? Mm. Vad är det då som särskiljer psykoanalytiker kanske lyssnande från andra sätt att lyssna och tala? Ja, och om man själv har gått i psykoanalys och fått lära sig om psykoanalysen i sin utbildning på det sätt som man själv har lyckats göra det, så tror jag att man får en lyhördhet. Jag brukar säga det att genom att jag har en psykoanalytisk kunskap och hållning identifierad i mig själv så kan det hända att det kommer ett jourfall där jag har mycket kort tid till förfogande och där jag genom den tysta kunskap som jag på det sättet har förvärvat kan möjligen någon gång säga rätt sak i rätt tid. Va? För det är ju oerhört betydelsefullt att man får ett slags fingertoppskänslighet och en tyst kunskap som är ovärderlig. Men alla människor ska inte gå i psykoanalys. Och de passar inte för det, för den fråga som man kommer till och söker hjälp med bör ju ha en reflekterande, existentiell och öppen hållning till alternativ i livet. Och vår uppgift då som samtalspartner är ju att lyckas hitta den rätta problematiseringen av den fråga som ställs, det symptom man klagar på och så vidare. Det är ju en mycket komplex fråga också, precis som Clarence säger. Och alltså det som är ju problemet generellt sett, om man ska uttrycka sig generella termer kring att tala och lyssna, det är ju att det är en, så att säga, en kreativ handling. Det är någonting som installerar sig mellan två människor. Det som Freud kallade överföringen, det som psykoterapiforskare kallar en terapeutisk allians. Och det är ingenting
som man kan distribuera på samma sätt som man kan distribuera mediciner och har en viss struktur kring en medicinsk behandling. Det inträffar någonting som gör att det här mycket känsliga instrumentet att tala blir möjligt för två personer. Och dessutom ska den här intresset, begäret, om vi ska tala franska, finnas närvarande över tid. Och på det sättet påminner ju, som Freud för övrigt påpekade i ett brev till Carl Gustav Jung, någonting i den psykoanalytiska behandlingen påminner om kärlek. Det vill säga, och var och en vet hur svårt det är att upprätta ett intresse, ett genuint intresse, en genuin öppenhet gentemot en annan människa. Psykoanalys fungerar inte, psykoterapi fungerar inte, om den ena eller i värsta fall båda upphör att vara närvarande på rätt sätt i förhållande till en annan människa. Då dör samtalet och då blir det som om man gick i psykoterapi och som om man väntade på den andra personens ord. Och det är ju naturligtvis, som ni som jobbar inom psykiatrin känner väl till, en rad patienter behöver annan hjälp, behöver komplementär hjälp, och man kan väl också säga en del behandlare är inte alltid mogen den uppgiften som det innebär att försöka lyssna på en annan person. Så att det är en rad faktorer som gör att det här är ett, för att tala i modern terminologi, ett riskprojekt som ibland faller väl ut och ibland inte. Och det är däremot att ha en erfarenhet med sig där någonting har fallit väl ut. Det är en ovärderlig erfarenhet både som människa och som skribent, som läsare och som praktiserande psykoanalytiker. Låt mig bli konkret och berätta en historia från vardagen som en närstående person till mig berättade här om dagen. Hade överhört ett samtal mellan några ungdomar på ett café. Några pojkar i 20-årsåldern som pratade om sina problem. Och den ena sa: jag vet inte hur jag ska göra med Britta och Marie. Britta är ju jättebra, men jag vill ju gärna ge Marie en chans. Tycker du jag ska ge henne ett år? Ja, sa den andra, det tål att tänka på, men du kanske kunde prova med Britta först. Och sen så kan du väl se om hon är bättre än Marie. Ja, sa de allvarligt till varandra. Och sen övergick de till att tala med arbetet. Och den ene sa: nu har jag varit på det här jobbet, förstår du, i 2 år. Och jag tycker jag måste hitta något annat. Man måste ju vara flexibel. Jag försöker hitta någonting. Och så vill jag ge det jobbet en chans också. Och den här lilla vignetten belyser kanske ungdomarnas dilemma. Hålla alla vägar öppna. Inte avstå till förmån för något annat. Inte förbinda sig till någon, utan hålla sig öppen. Alla vägar står möjliga. Och det ser man också i de olika platsannonserna. Man söker efter flexibilitet. Men historien vill jag berätta, för man kan fråga sig, de här ungdomarna, om de nu skulle komma på tanken att söka för sitt existentiella dilemma att inte kunna bestämma sig. Hur skulle de då bli bemötta? Om de kom till en person som kan lyssna in och problematisera det de talar om, eller komma till en person som inte hör det de säger. Därför att den här historien tycker jag är djupt tragisk och handlar om en tomhet som finns och som man återigen stöter på, tycker jag, bland människor idag i vårt samhälle.
Kommentar? Mm. Ja. Alltså fördjupning, det är väl den privilegierade människans möjlighet. En utav de, för att tala någonting annat som Annika tog upp, nämligen universitetet, i bästa fall, åtminstone var det så förr i tiden, och när det fanns någon person som representerade till exempel på humanistiska fakultet för ett ideal av fördjupning, så är det mest privilegierade med att syssla med humanistisk forskning, det är ju att det är någon form av uppgift som, om det ska bli någonting, kräver fördjupning. Och vissa strukturer gör det möjligt för fördjupning. Är man pessimistisk så kan man väl säga att väldigt många av de samhälleliga strukturerna som finns, där också universitetet är inbegripet, har ju kriterier att det ska gå fort, att folk ska strömma igenom, möjligheten att byta är oändligt, och att skillnaden mellan det ena och det andra är minimalt. Och då uppkommer liksom en struktur av svårigheten att upprätta exklusivitet, och i den svårigheten finns också inskrivet svårigheten till fördjupning. Psykoanalysen, och det är också, finns ju vi som känner till psykoanalysen, och det finns ju flera här i rummet som gör det, känner ju väl till att den har ju blivit attackerad från väldigt många olika utgångspunkter. En sådan är att den tar för lång tid. Och en del i det kan man väl förstå. Man kan förstå hur människor tänker. Och att det är naturligtvis bättre om någonting går lite fortare, om det är möjligt. Men om det är så att det som går väldigt mycket fortare inte leder någonstans som är konstruktivt, så kanske det är bättre att någonting tar lite längre tid och att det får en effekt som varar, varaktighet, och att förvärva sig någonting kräver ju ofta tid. Vi som ägnar oss åt att skriva texter vet ju om att texter blir aldrig bra om man har bråttom, utan texter blir just bra om man får lång tid på sig. Och till exempel om man går igenom en text som redan har varit publicerad och ger sig rätten att bearbeta den, omarbeta den, så blir texten bättre helt enkelt. Den blir bättre. Tid är någonting som tillför något i livskvalitet inom väldigt skilda områden. Och det har att göra med psykologisk behandling. Det har att göra med livskvalitet mellan människor som är förbundna till varandra. Det har att göra med möjligheten att upprätta ett konstruktivt föräldraskap. Det har att göra med forskningssammanhang. Det har att göra med den form av kontinuitet som det möjliggör, också i förhållande till i grunden alla mänskliga kontakter. Och det finns en föreställning som cirkulerar på olika sätt kring det alltid fördelaktiga i att saker och ting tar kort tid, och i den föreställningen följer ju som konsekvens utbytbarheten. Man talar idag om en ny form av patienter, om ju delvis inne på de frågorna. Redan 80-talet skrev Clapboard ut en bok om borderline. Och jag såg en artikel här i slutet av förra året där det sägs att diagnosen har tredubblats under de sista 6 åren bland de unga kvinnorna. Och bland männen har diagnosen fördubblats i samma ålderskategori. Du berättar också på Magnus att i intervjuerna här att det är färre personer som idag söker sig till psykoanalys. Och det är inte helt ovanligt att de patienter man möter inte riktigt har en tilltro till samtalet.
inte riktigt har tillgång till sitt eget språk. Språket upplevs som tomt eller utan resonans. Och man beskriver ofta sin egen historia väldigt kort och koncist och tycker att den därmed är uttömd. Julia Kristeva talar ju om den nutida människan som tekniskt begåvad men oförmögen till att skapa mellanmänskliga band eller oförmögen till fördjupad reflektion. Och man kan ju tänka här att det här med KBTs popularitet alltså inte bara handlar om ren ekonomi, att det är kort och effektivt utan att och inte heller bara handlar om en ideologisk åsiktsskillnad utan att det faktiskt handlar om att man här möter upp någon form av ytlighet som finns hos den så att säga nutida människan, att den svarar mot den människans ytlighet. Hur tänker ni där? Möter vi andra patienter idag? Eller är det så att det är överföringsneurosen som tar sig andra uttryck i och med att samhället har förändrats, våra ideal har förändrats? Och om patienterna har förändrats, vad krävs då psykoanalytikerna för att möta den här förändringen? Man kan till och med undra om det kommer att behövas en psykoanalys i framtiden. Ja, alltså, om det kommer att finnas en psykoanalys i framtiden, det är ju frågan om människor i framtiden kommer att läsa Freud och förstå vad han skrev. Ungefär på samma sätt som man idag återkommer till Darwin och börjar förstå vad han egentligen menade med kampen för tillvaron och alla de här grundläggande sakerna som vi sedan har byggt vidare på. Men kommer det inte att finnas några som har tillägnat sig psykoanalysen, då får man uppfinna någonting annat. Och det konstiga är att då kommer man så småningom att uppfinna psykoanalysen. Jag ska berätta att det har kommit en ny bok på Natur och kultur. Och ta er uppmärksamhet bara några rader som man skriver i presentationen av den här boken utan att nämna Freud överhuvudtaget. Nämligen, det här är alltså baksidestexten. Vi löser de allra flesta uppgifter som livet ställer oss inför med hjälp av omedvetna mentala processer. Medan vårt medvetande tänkande bara omfattar en liten bråkdel av vår mentala aktivitet. I denna essä utforskar författaren bland annat utifrån neurovetenskapliga forskningsrön hur vårt omedvetna hjälper oss att orientera oss och hantera vår tillvaro. Alltså, tänk till här. Och närmar sig faktiskt en del av det som Freud höll på med på 1890-talet. Och boken heter, tro det eller ej, Vår vän, det omedvetna. Och när jag ringde till förlaget och ville få den här boken till läsning så sa de, ja, den kommer nog inte förrän 2017 för att författaren hade något annat som han höll på med. Men det är en intressant sak för den verkar både insiktsfull och aningslös. Ja. Vad det gäller din fråga, Annika, så tror jag det alltså är mycket svårt att ge ett ordentligt svar, alltså ett vetenskapligt svar på frågan. Idén om nya patienter, om vi tittar på detta historiskt, den diskussionen har förts från 1945 fram till dags dato. Alltså det har alltid funnits föreställningar om att patienter förändras strukturellt och i det kölvattnet finns också tanken att psykoanalys, de patienter som den psykoanalytiska teorin konstrueras utifrån finns inte längre. Utan det finns andra personer. Andra patienter, andra psykopatologier. Och så har man då beskrivit det på väldigt olika sätt. Jag tror att frågan är mer komplex än så. Och med det menar jag att det är klart att det idag också finns andra patienter. Psykoterapi och psykoanalys var en aktivitet
för väldigt få människor. Majoriteten gick inte i psykoterapi. Antalet personer som går i någon form av psykoterapi har gått i någon form av psykoterapi är ju snart uppe i summor som närmar sig 50%. Så att ifrån att ha varit en mycket begränsad aktivitet för ett fåtal personer, så bara därifrån så ser det annorlunda ut. Man tänker sig, och i ett liberalt samhälle så har man då föreställning att det här är någonting som alla ska få tillgång till. Och då blir det också, som vi vet, livscoacher, steg 1 KBT, steg 1 psykodynamiker, kroppsterapeut, auktoriserad terapeut etc. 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 Det finns liksom kanske, jag såg en siffra, att det finns 350 olika former av psykoterapier. Så att jag menar, det är en definitionsfråga och vad man menar med det. Den konventionella formen av psykoanalys, att gå till exempel 5 gånger i veckan, eller som i Freuds fall 6 gånger i veckan, liggande på en couch 45 minuter per gång, det är fortfarande ett fåtal personer som gör det, och det är ju i huvudsak, inte bara, men i huvudsak personer som själva tänker sig att bli psykoanalytiker och blir då en del i en utbildningsstruktur. Men den viktigaste frågan, enligt mitt förmenande, är en annan fråga. Och det är att ta med sig den etik som kommer ifrån den psykoanalytiska traditionen, och den etiken består i att tala till och lyssna till en person under betingelser där det går att höra någonting, att uppfatta någonting, och utgår ifrån att väldigt många människor vill få en ny tanke, vill höra någonting nytt från sig själv, vill förstå någonting mer om sig själv. En del av den psykodynamiska traditionens tillkortakommande har bestått i att psykodynamiker eller psykoanalytiker har inte lyssnat i den utsträckning som det skulle kunna ha skett, utan man har gått in med någon form av förförståelse i för stor utsträckning. Man har berättat för patienten att den har ett Oedipuskomplex. Man har berättat för personen att den är en schizoid, paranoid position. Och man har berättat att personen nu har gått in i den depressiva fasen. Och man har berättat att det är ett betecknande element. Det vill säga någonting som man själv har trott på utan att ha lånat sig till ett autentiskt yttrande. Och det leder också till att det som jag kallar psykoanalys handlar inte om den form utav praktik. Den psykoanalytiska praktiken består i att kunna lyssna väl instruerad, väl beläst, god kunskap om olika perspektiv. Men det finns något okänt i själva lyssnandet som måste upprättas i rummet för att det ska bli någonting. Jag tänker där, Per-Magnus, att du för ju i boken och intervjuerna här en kritik mot dogmatiska tillämpningar av psykoanalysen, och du anklagar också den psykodynamiska teorin för att vara för kognitiv. Jag kan tycka om stilen här i intervjuerna. Det finns ju någonting, tycker jag, själva stilen som också vittnar om ett analytiskt samtal. Det finns liksom någonting i sättet på vilket du svarar på de här frågorna som man ställer dig och utvecklar dem, som är helt säkert övertygad om att kan provocera en läsare som är lite mer politiskt korrekt. Samtidigt så bjuder du in den här läsaren till ett möjligt nytt sätt att tänka, utan att du så att säga på förhand slår fast hur det här tänkta ska se ut. Och jag tänkte när jag läste att det är inte en retorik det handlar om här, utan här är det ett sätt att tala som vetter mot poesi, där du själv ändå tar ställning. Och man kan säga att det du tar ställning för här, det är ju på något sätt ett inrättande av en gräns.
I de här intervjuerna så skriver du en gräns alltså som väsentlig i en människas liv för en människas mentala fungerande. Och du lyfter också upp att psykoanalytikers uppgift är att utverka ett konstruktivt och känsligt förhållande till gränsen. Och den psykoanalytiska erfarenheten lyfter ju upp de här gränserna såsom döden, könsskillnaden och skillnaden mellan generationer såsom viktiga erfarenheter. Samtidigt så kan man ju säga att det räcker idag med att insistera på att gränser finns för att framstå som oerhört provokativ. Och det leder också till att vissa erfarenheter som skiljer sig från andra blir väldigt svåra att tala om. Och då tänker jag till exempel på det här med moderskap som väldigt lätt och direkt man talar om det så förknippas det med någon form av konservatism eller fundamentalism eller någon form av religiös moral. Och det är fortfarande kvinnor som väljer moderskap, men det är väldigt, väldigt svårt att prata om den erfarenheten på ett konstruktivt sätt. I de här intervjuerna så lyfter du upp de här moderna ideologiska projektens tillkortakommanden. Och särskilt med avseende på ett fungerande kärleksliv. Och du skriver där någonstans i boken där det säger i intervjuerna att könsskillnaden och reproducerandet av sexualiteten är någonting som står under hot. Och så den här gränsen, alltså könsskillnaden som en gräns, tycks vara på väg att dö ut. Och då skulle jag vilja höra med vad ni tänker. Kan man tala om psykoanalys? Finns psykoanalysen utan att man erkänner könsskillnaden? Ja, ska man svara på? Alltså, könsskillnaden. Alltså, det är ju... Ja, könsskillnaden finns även om folk förnekar den i det längsta. Hur det är så fallet så talar vi ändå om att vi har de privata delarna. Och går vi för att köpa ett par herrkalsonger så ser de ju väldigt annorlunda ut trots att de är tjusigt tigermönstrade. Än om vi går till Twilfit och köper någon litet underplagg till hustrun i romantisk förtjusning, då är det krusiduller och små blomrankor och annat. Och det tycks man vilja välja på det sättet. Så att jag tycker nog att som gammal fossil jag är, så lever och pirrar ändå i mig av förtjusning över könsskillnaderna. Och det förstår jag mig inte på, va? Men varför vill man utplåna dem för? Alltså, det är absolut ett svar som Clarence ger. Om man tittar på det här, och jag påpekar då återigen att som min ena utbildning här som historiker, så är det alldeles uppenbart att på den politiska scenen förekommer under hela 1900-talet en diskussion, ibland våldsam, ibland mindre våldsam, strukturerad utifrån rättighetstänkandet. Och som ju, får inte glömma till exempel att på Freuds tid så fanns inte allmän rösträtt, rösträtt för icke-förmögna människor och för båda könen är ju 1900-talshistoria i Sverige 1921-23 och i de europeiska länderna mellan 1900 och 1930 i princip. Och alltså, vi vet om till exempel så var Alfhild Tamm, som var ordförande för Svenska psykoanalytiska föreningen, den första ordförande som valdes 1934. Hon var Sveriges första kvinnliga psykiatriker. Och man kan nämna hur många exempel som helst kring en form av manlig dominans i förhållande till kvinnans plats. Och på det sättet är ju den frågan då
en fråga som har haft relevans och som Freud också är berörd av. Och som man brukar till exempel i de historiska framställningar, mer filosofiskt inspirerade, peka på att familjens villkor förändrades under den tid som psykoanalysen uppstod. Och därmed sagt att den frågan har naturligtvis aktualitet, har haft aktualitet och är en väsentlig fråga. Däremot att tänka tanken att det finns någon politisk lösning på den sårbarhet som kännetecknar mötet mellan två människor som älskar varandra genom att reglera det politiskt med hjälp av rättigheter. Det är enligt mitt förmenande ett allvarligt tankemisstag. Människan, man som kvinna, är dömd till att förhålla sig till det som jag kallade hennes, människans, alltså hennes sårbarhet och den utmaning som det innebär för två personer, till exempel. Det finns ju andra konstellationer än man-kvinna, men om vi tar det som majoriteten tillhör, så den utmaning som det innebär att hitta en plats som är fungerande för båda parter, den kan man också säga, så länge människor tänker sig tanken att det är absolut centralt, som Hegel tänkte sig, att man blir människa först om man förbinder sig till en annan människa. Så länge det finns närvarande så kommer också psykoanalysen att finnas. Den kommer att finnas av det enkla skälet att den uppgiften, trots alla vanföreställningar som finns, är en djupt mänsklig frågeställning. Den är djupt problematisk och vi människor visar vår sårbarhet och visar oss såsom potentiellt möjliga att bli djupt olyckliga, besvikna i det försöket att förbinda sig till den andra som vi gör och har gjort och enligt mitt förmenande kommer att göra. Bandet mellan två personer. På samma sätt, för att det finns inget föräldraskap man kan garantera med hjälp av föräldraskolor i socialtjänstens regi. Alltså föräldraskapet är på samma sätt någonting som ställer människan, föräldern, inför en rad olika utmaningar och som i bästa fall blir någonting där man kan behålla ett fruktbart samtal och i sämsta fall slutar, som vi vet, i att personer inte längre kan upprätta en kontakt med varandra. Besvikelsen är för stor på båda håll. Så att de här stora livsfrågorna där gränsen finns, de finns det inte, som man ibland kan få intrycket av då man tar del av media, någon lösning med hjälp av lagstiftning, politiska program eller andra rekommendationer från Socialstyrelsen över hur vi bör bete oss. Det är något djupt personligt, inkluderande ett risktagande och som i bästa fall kan bli riktigt bra. Och som gör att psykoanalytiker alltid, i den mån de kan tänka, i den mån de kan lyssna, i den mån de kan tala, kommer att ha arbetsuppgifter. I de här intervjuerna så problematiseras ju också analytikerns förhållande till det juridiska. Och det du säger där, Magnus, är ju att analytikern kan inte ställa sig emot den lagstiftning som finns i ett givet land.
Samtidigt så kan man ju se att det idag genomdrivs vissa juridiska förändringar som du också säger i intervjun, vi ännu inte vet effekten av. Jag tänker på förra sommaren så la man ett lagförslag om att singlar eller ensamstående kvinnor ska ha rätt till konstgjord befruktning. Och idag så ser vi ofta att man i samband med skilsmässor dömer till enskild juridisk vårdnad om det är så att en av parterna framhåller att det finns samarbetssvårigheter och på något sätt visar att det är omöjligt att göra och ha ett samarbete föräldrarna emellan. Och det gör ju att man också därmed berövar barnen rätten till båda sina föräldrar i juridiskt avseende. Så man kan säga att här finns ju någon form av förändrad syn som också, på familjen som kanske också lagstiftas kring. Vi håller ju också på här att fundera kring frågan om hur man fördelar föräldraledigheten när det finns politiska ideologier som säger att vi ska dela den absolut lika. Så man kan säga att den här förändrade synen på familjen leder också till förändrade förutsättningar för analytikerna. Och om de här samhälleliga institutionerna, om juridiken inte stöder interventionen av en tredje instans, hur kan man då, om man använder Julia Kristevas ord, hur kan man då som analytiker verka för att analysanden tillägnar sig en förmåga att uthärda i den oidipala situationen, i den oidipala triangeln, och inte går under i mötet med den andra? Ja, det här har ju i grunden med sexualiteten och barnsexualiteten och uppväxtförhållandena känslomässigt i familjer och föräldraskapet i synnerhet. Det är föräldrarnas uppgift att förmedla sexualiteten till barnet. Och det sker ju enligt psykoanalytiskt tänkande alldeles ifrån begynnelsen och sen fortsätter det. Men det är också, som en fransk analytiker har påpekat, föräldrarnas och familjens uppgift att avsexualisera. Alltså både sexualisera och, när den tiden är mogen, avsexualisera, vilket är raka motsatsen till alla former av sexuella övergrepp och sånt som sker i familjer. Där gränserna är svårdragna och det går inte att i en föräldraskola, som Per Magnus talar om, lära ut sådana saker, utan det är sånt som måste finnas i kulturen, i respekten för människor av det ena eller det andra könet. Och respekten för barnen under deras utveckling. Och jag tycker man talar väldigt lite om det här förhållandet. Det talas om sexualupplysning och så vidare. Men det talas nästan aldrig om att man också måste avsexualisera en hel del i den intima familjekretsen. Det där är, tror jag, en psykoanalytisk lärdom som jag har fått. Man kan ju säga så här att att bli en kulturvarelse innebär att man försöker samarbeta och samtala med andra människor. Man lär sig att kompromissa, man lär sig att försöka uttrycka den person man är. Och vi har ju en alldeles påtaglig förändring som yttrar sig i att antal barn i varje familj är betydligt mycket mindre än vad det var till exempel på Freuds tid. Freud hade ganska få barn, tyckte man, och jag var på en föreläsning där det här diskuterades nyligen i Paris, och man tyckte att alltså Freud inträder ju i en historisk epok där det är alldeles klart att psykoanalysen vilar på föreställningen om
att kärlek väljs, som i Freuds fall, han väljer, vad det nu än innebär, sitt kärleksobjekt. Marta är hans kvinna. Han får ju bara 6 barn. 3 döttrar och 3 söner. Och det anses ju då vara väldigt lite. Idag är ju lösningen, och då är de bara där, de är, kan man säga, med Freud, med väl en, omkring ett hushåll bestående bara av en 10-tal personer. Idag är det ju mycket vanligt att ett hushåll består av då 1 eller 2 personer. Och det är klart att det har betydelse för det som man inom sociologin skulle kunna kalla någon form av socialiseringsprocess, hur man blir människa tillsammans med andra. Jag vet om en psykoanalytiker och en relativt inflytelserik psykiatriker eller psykoanalytiker, Heinz Kohut, etablerar tidigt en tanke kring att det han då beskriver som vad han tänker sig vara i det amerikanska samhället, en ökad grad av narcissism, är knutet till att antal personer, detta är ju på 60-talet eller början av 60-talet han skriver detta, är knuten till att ytorna mellan personer tenderar till att minska och möjligheten att fördjupa kontakten blir mindre. Jag vet ingenting om effekterna utav denna struktur och ersättandet. Det finns ju en ideologi att det här ska ersättas med tidig kontakt på daghem och förskola, och att den typen av kontakt ska ersätta familjen. Vad det blir effekten av det, på egen del vill jag inte yttra mig om det och känner inte att jag är i position av att göra det, men att det finns en speciell gemenskap mellan personer som har ett, som de själva tänker sig, och som då dessutom det är ett biologiskt gemensamt ursprung, och den mytologi som vi inte kan leva utan, som biologin ligger grund till. Biologin är också, precis som Freud definierade libidobegreppet som psykoanalysens mytologi, så ska man kunna säga mellan psykologi och biologi, så är också biologin mytologisk. Den är mytologisk, alltså en föreställning där man knyter uttrycket att blod är tjockare än vatten, är ett exempel i folklig tal och som ibland kan missbrukas, men för att den här mytologin finns. Så jag tror att det är en stor fråga, en viktig fråga. Men, jag upprepar, psykoanalysen kommer inte, enligt mitt förmenande, att försvinna från den historiska scenen så länge människor på allvar försöker förbinda sig till en annan människa, så länge den på allvar försöker att tala och lyssna, så länge den på allvar försöker att leva ett människovärdigt liv. Det här berör ju frågor som rör, så att säga, förbindelsen mellan samhället utanför och vad som händer i terapisituationen. Och jag tänkte ändå också fråga er båda två, i vilken utsträckning eller vilken mån tycker ni att det behövs kunskap om samhället för att förstå den enskilda patienten eller människans psykologi? Och jag vill också motsvara det, alltså till vilken mån kan man utifrån en enskild människas öde förstå något om de samhällsfrågor som pågår där utanför? På vilka sätt ska psykoanalytikerna engagera sig i det offentliga rummet? Ja, det finns tycker jag oavbrutet en dialektik mellan kulturen, samhället och det som sker i det enskilda analysrummet, där
kommentarer till de tidsaktuella händelserna och katastroferna eller glädjeämnena kommer upp till reflektion varje gång speglat då genom den enskilda analysandens eller patientens privata liv, och på det sättet så kommer samhället att avspegla sig, förutsatt att den behandlande terapeuten, analytikern, inte avskärmar sig själv från samtidens olika begivenheter och problem. Jag tror att det är väsentligt att ha den här dialektiken levande, utan att man behöver vara både sociolog och psykolog, utan i sitt sätt att utöva sin analytiska praktik, vare sig det sker i det offentliga rummet som här idag eller det sker i det slutna terapirummet. Men ska vi inte släppa in någon från publiken innan tiden är slut, eller? Ja, vi har 8 minuter på oss. Under tiden ska jag bara säga en sak som en kommentar till din fråga där, så kan någon informera väldigt snabbt. Freuds liv 1921 i masspsykologi, jag och analys, att individualpsykologin är i sitt väsen socialpsykologi. Och det är väl ett ganska bra svar. Det är ett koncist och exakt svar. Att det är helt, alltså att tänka sig att psykiskt lidande inte har ett förhållande till de samhälleliga betingelserna är ett misstag. Och på samma sätt kan man säga att det psykiska lidandet säger någonting om de samhälleliga betingelserna. Det sker inte skilda åt, utan det finns en dialektisk rörelse dem emellan. Ja, ja, jag har en fråga. Det är, behöver man, om man tar den psykoanalytiska rörelsen som en helhet, som ju är spretig och det finns många som tänker på olika sätt, men om man tänker sig det som en helhet, finns det, vad behöver man förmedla någonting till nya generationer av människor om psykoanalysen? Är det viktigt? Vad behöver man förmedla om psykoanalysen? I så fall. Ja, vi skriver ju båda böcker och hoppas att de blir lästa också utav yngre generationer. Freuds skrifter finns tillgängliga på svenska språket. Man ska väl inte börja med de svåraste, men man kan ju börja med föreläsningarna till exempel om man vill lära sig förstå någonting om hur han tänkte, vilket få människor vet. Många har åsikter, men få har faktiskt läst. På din fråga där, så alltså psykoanalysen förmedlas, som man brukar säga, på lite olika vägar. Det som man på franska kallar la voie littéraire et la voie médicale. Och det vill säga att psykoanalysen förmedlas dels i litterära kulturella sammanhang. Det finns psykoanalysen, precis som Freud tidigt påpekade, kommenterar det fält som man idag definierar som humaniora. Psykoanalysen förmedlades dessutom under Freuds tid i huvudsak via den medicinska vägen, det vill säga genom läkarna och psykiatrikerna, och som ju nu i Sverige kan man väl säga sedan efterkrigstiden i tiden, det vill säga efter 50 eller 1945 om vi ska vara exakt, men framöver där, om än mer på 70-talet och 80-talet, utav psykologer. Och därmed finns det ju en stor fråga, och det är psykoanalysens förmedling på universitetet, och att det finns ett antal verksamma psykoanalytiker inom universitetsmiljön. Det är ibland i perioder hotat, ibland är det utanför medicinsk fakultet och utanför psykologisk fakultet. Några institutioner här i Stockholm, pedagogiska institutionen, då liksom nu,
varit, haft större intresse för psykoanalysen, psykologen lite mindre. Medicinska fakulteten har haft stort motstånd, kan man säga. Psykologiska institutioner runt om i landet har väl, är väl idag inne i en fas där intresset och stimulerandet av psykoanalys inte är den mest fruktbara perioden. Men det kan också vända. Skrivandet i litterära sammanhang, i humanistiska sammanhang, är inte utan betydelse. Och sedan får man komma ihåg, fungerande psykoanalytiker som praktiserar psykoanalys är också de som utgör en garanti för psykoanalysens fortsättning. Det finns ingen psykoanalys i den mån det inte finns psykoanalytiker. Och det finns ingen psykoanalys i den mån det inte finns psykoanalytiker med känslighet, som lyssnar på patienter, kreativt, intelligent och kan tala till dem. Och den förmedlingen är också central. Så det finns olika punkter där man kan se att det här sker. Skrivande, som Clarence nämner, är naturligtvis ytterligare en aspekt. En sista. En sista fråga. Ja. Jag ställer en fråga som till Clarence Crawford. Jag själv identifierar mig som en yngre människa med ett intresse för psykoanalys. Och jag är i Göteborg. Och därför så undrar jag, hur uppfattar du att det är i Stockholm, i den yngre generationen? Hur ser det ut i Svenska psykoanalytiska föreningen i förhållande till yngre? Är det många yngre människor som är intresserade av psykoanalys och vill vara med här också? Ja, alltså medelåldern i den ärevördiga psykoanalytiska föreningen stiger lite oroväckande. Och tillströmningen har också att göra med vilka möjligheter har man att utöva psykoanalys. Och att, vilka patienter kan man få som betalar för en psykoanalys, som även om man sätter ner arvodet högst väsentligt ändå är mycket dyrbart och alltså ett privilegium för de besuttna. Jag medverkade själv till att de unga psykologerna som påbörjade psykoanalytisk utbildning skulle få en försäkringskasseersättning för sina patienter under utbildningstiden. Efter olika administrativa och byråkratiska omgångar så har den här möjligheten avskaffats. Därför att man inte tycker att från Högskoleverket att psykoanalysen har visat sig vara en behandling med tillräcklig evidens. Vilket är lite ironiskt. Därför att ordet evidens används egentligen inte alls från början i vetenskapliga sammanhang. Det har de stulit ifrån filosofin. Där, rätta mig om jag har fel, Johan. Där evidens betyder något helt annat i det sammanhanget. Så att den här ekonomiska förändringen i och med att det här har tagits bort har gjort försvårat högst betydligt för både läkare och psykologer att vidareutbilda sig inom psykoanalys. Ändå så finns det de som är intresserade som du som söker sig till verksamheten, men de möter rätt stora svårigheter. Bra. Jag ser här att Eva ville säga en sak och sen är det absolut sista frågan. Varsågod, Eva. Jag ska vara kort där, för att jag är inte fackman här. För mig är det ett helt ett område som jag inte förstår alls. Men nu lyssnade jag på sista frågan och kanske ditt svar var svar på vad jag skulle fråga. Alltså för 45 år, jag är väldigt gammal, på 40-50 år sedan så reste jag är uppvuxen i Budapest, och ungdomarna talade om psykoanalys och det var liksom en statussymbol att gå till psykoanalys. Och så läste man att i New York klockan 7 på morgonen så ser man
outsövda människor som springer på gatan och går till skrik. Så det var så pass allmänt. Då överraskade mig just den här frågan, och kanske du har svarat att här står vi och har det blivit en sån enorm förändring. Mår vi mycket bättre eller är det bara ekonomiskt? Alltså det du beskriver där, Eva, det finns fortfarande. Det är också en paradox som är viktigt. Det finns fortfarande 2015 psykoanalytiker som skulle kunna jobba 24 timmar av 24. Som skulle avskaffa sömn och som skulle ta med sig patienter hela tiden. Så det är inte på det sättet att alla psykoanalytiker städar och delar ut tidningar, utan en del jobbar som psykoanalytiker, får säga nej till många uppdrag, och det finns på olika ställen, allt ifrån Paris, New York och säkerligen nu i Budapest, Warszawa dit jag ska tala i maj, finns det ett ökat, väldigt påtagligt intresse. I Kina finns ett ökat intresse för psykoanalys, och i Stockholm finns det helt säkert, vet jag, psykoanalytiker som har alldeles för mycket att göra. Så även i Göteborg. Ett stort tack till Bernhard Johansson och ett stort tack till Clarence Crafoord och till er som kom.